Otto här. Idag ska vi prata Acconé. Men innan vi gör det, eftersom det här är min första video på just det bolaget, så kommer lite allmän information så du hittar rätt i min djungel. Hemsidan hoppas jag att du har hittat. Men om du inte har signat upp för nyhetsbrevet så gör det, för där skickar jag ut det absolut senaste. Enkelt att fylla i och skicka in. Sen har vi ju då portföljdelen där Acconé har en egen sida och vi kommer prata om det under det här klippet. Så det återkommer jag till. På min YouTube-sida så finns det flera filmer. Det finns bland annat en introduktion till OT Analytics. Den kan vara bra att titta på. Är man lite mer nyfiken på bakgrunden till OT Analytics kan man också titta på två klipp om det. Och sen ligger respektive bolag i spellistor. Så alla klipp kopplade till just det här bolaget ligger i en specifik spellista. Så stay tuned och var med där och tryck på prenumerationsknappen också i YouTube så missar du inte när jag släpper någonting nytt. Men det var det. Nu kör vi igång. Ja, Acconé har jag haft koll på sedan 2023. Och det var genom följare. Inte bara en, utan flera som hörde av sig och vad jag tyckte om bolaget. Efter att ha tittat in på det så avfärdade jag det ganska snabbt. För jag såg att det var alldeles för mycket risk i det här bolaget. Värdering i relation till kassa och tid till kommersialisering var stora frågetecken för mig. Så jag varnade lite grann för det här bolaget. Men jag tyckte att tekniken var otroligt intressant. Så att jag satte dem på bevakning. Ja. Och det tar oss in på hemsidan där jag ska visa lite av min grafik här kring hur det har sett ut. 2023 alltså. Bolaget såg ut att ha dåligt med kassa. Och jag förespådde att det skulle bli en ny emission. Vilket det blev. Och kursutvecklingen då som vi ser i den här linjen. Och det rasade ju totalt utifrån det. Men här någonstans i början 2024, då bottnade kursen och då gjorde jag en första investering. Sen uppvärderades bolaget ganska snabbt här i början av 2024 utan att jag egentligen såg att det långsiktigt skulle vara hållbart med den kassa som hade tagits in i den nya emissionen. Så jag tog faktiskt hem hela min vinst med 100% avkastning redan i Q2 24 och fortsatte avvakta, för enligt mina kalkyler, och det ska jag visa här, i de här kalkylerna som jag gjorde då saknades ungefär 50 miljoner i min kalkyl fram till positivt kassaflöde, och det räknade jag utifrån bolagets finansiella mål och vad de hade sagt. Och tittar vi på den här värderingsgrafen, titta här på bolagsvärdet. Här har jag tagit hänsyn då till antalet aktier över tid. Tittar vi på bolagsvärdet 2022 från 1,1 miljarder. 2023 när jag fick nys om bolaget. Runt 550-600 miljoner i slutet 2023. Rasar det något fruktansvärt här. Så när jag då ansåg att det var läge att gå in. Då har jag lagt som en liten gräns här mellan vad jag kallar hypezon och hög risk för bolag som har så pass negativ rörelseresultat och dessutom med en begränsad kassa, att här ska man ju vara försiktig. Här kan man förlora mycket pengar. Men jag vet också att någonstans vid den här värderingen i bolag som har ändå en långt gången utveckling i sin portfölj och med goda utsikter, så stannar ju någonstans den här bottenvärderingen runt 250 miljoner. Det har jag sett i andra bolag och det har fungerat väl att ha det som en strategi. Så efter fantastisk avkastning under 2024 så låg jag avvaktande och sen kom ju läget igen. Bolagsvärdet gick ner mot 280 miljoner och jag tänkte att det här nu, ny vd, celltransformation, det har gått en stund till i utvecklingen av det här A2-chippet. Så jag har ökat det på ordentligt här nu inför rapporten. Och hade väl lite höga förväntningar på att omsättningstillväxten kvartal över kvartal skulle fortsätta. Och jag var inte jätteorolig för de här saknade 50 miljoner i relation till det värdet vi hade. Men det som kom på rapportdagen överraskade mig
på många sätt, men framförallt positivt. Så det är det vi ska titta på nu. Vad var det bolaget gjorde här på rapportdagen som gjorde att kursen också drog iväg ordentligt från den här nivån? Återigen så har jag varit lyckosam i att pricka en botten. Jag är med på resan. Men nu handlar det också om vad bolaget har framför sig som gör att jag kommer att fortsättningsvis vara investerad. Jag har ingen annan ambition. Ja, omsättningen i Q4 var ju inte jättemycket att hurra för när den gick ner i relation till Q3 där man egentligen hoppas på sekventiell tillväxt nu framåt. Men i ryggen så hade man ju ändå liksom visat att bolaget bottnade någonstans 2023 med en årsomsättning på 35 miljoner som har växt stadigt då under Q1, Q2 och Q3 där vi toppade och gjorde det bästa resultatet på rullande 12 någonsin i Q3 med 400 000 sensorer sålda och det finns eller om totalt kanske strax över miljoner sensorer sålda där ute på marknaden. Så att det här var ju lite besvikelse. Men trots det då, om man tittar på kursutvecklingen, liksom 16% på rapportdagen. Vad är orsaken till det? Ja, orsaken är så enkel som att en nyemission. Och hur ofta brukar en nyemission driva tillväxt i en aktiekurs? Jo, för att den var så himla professionellt utförd. Det man gör är alltså att man utan rabatt tillför bolaget 50 miljoner. Ni kommer nu ihåg vad jag tyckte saknades i min kalkyl för att nå positivt kassaflöde. 50 miljoner. Yes. Här kommer då en ny emission på 50 miljoner. Där 25 miljoner är riktad mot Alpine. Vilka är det? Det här är en drake. Det här är en tier 1 inom teknisk implementation mot you name it. Otroligt många teknikbolag som använder Alpine som teknikintegratör för oändligt många olika tillämpningar för den här tekniken. Och de är ett jättebolag. Och de tar alltså en stake i bolaget. De var redan aktieägare men de ökar sitt ägande genom detta. Och i det här mötet så sitter alltså en representant för Alpine och berättar hur mycket de tror på produkten. I kombination med det så får vi aktieägare då en möjlighet också att bidra till kapitaltillskottet. 25 miljoner till orabatterad kurs mot stängningdagen innan rapport. Och jag vill säga, otroligt professionellt utförd nyemission. Och det här drev givetvis kursen. Det som drev kursen, den här presentationen. Man kan klicka in på Redeye och så kan man lyssna igenom vad vdn Ted här säger. Man kan lyssna på Alpines representant som också är stationerad i Malmö. Och då förstår man potentialen i det här. Den är riktigt stor. Ja, men låt oss gå tillbaka lite till vad jag då förväntar mig framåt och vad man skulle kunna tänka sätta för riktkurs i det här. Jag har baserat analysen på bolagets finansiella mål. För det Ted säger också i den här presentationen det är att man står fast vid de finansiella målen. Och om man räknar lite baklänges i relation till mål och var bolaget rent finansiellt befinner sig nu, Då kan man plotta in det i en graf som tittar på börsvärde i relation till omsättning och rörelseresultat och göra vissa antaganden. Så ett antagande jag gör det är att bolaget når den här omsättningen på 300 miljoner 2027 och så tänker jag att EBIT skulle kunna ligga runt 60 miljoner oavsett om den är 40 eller 30. Så spelar inte det för värderingen så jättestor roll. Om man har nått de här 300 miljonerna, värderingen kommer säkerligen att vara betydligt högre. Men om man ska göra en värdebaserad analys av det, så blir en riktkurs, inklusive den här utspädningen som blir nu som konsekvens av den här riktade nyemissionen och kompensationsemissionen till befintliga aktieägare, så hamnar vi i ett bolagsvärde mellan 700 och 750 miljoner. Nu är vi ju redan, man måste räkna in, om man går in och kollar bolagsvärdet idag på Avanza och så vidare, då kommer det vara missvisande, för det kommer inte räkna in den här nya kassan på 50 miljoner, så då måste man lägga till den.
Och lägger man till den, då hamnar vi ju någonstans nu i närheten av 400 miljoner. Jag tror det är rimligt att det här bolaget kommer takta en värdering runt 400-500 miljoner bara på den här nyheten. Och det jag också tror kommer att ske är att vi kommer se design wins och vi kommer att se goda nyheter i relation till vad man upphandlar med slutkunder kring den här A2. A2 går i massproduktion först 2026, men det finns slutkunder som testar den här produkten tillsammans med Alps Alpine och Aconair redan nu. Och man vill hitta en slutkund som snabbt kan gå till order när den här väl massproduceras. Så man är selektiv med den här unika radarn. Det gör också att jag tror att man är ganska självsäkra i att den här finansiella planen kommer att man kommer klara det. Och det gör att jag med glädje då kan liksom plotta in fortsatt negativt resultat här för 2025. Jag tror inte att det kommer liksom rosa balansräkningen så länge A2 inte är in action. Men vi kommer se den första generationens produkter leverera tillväxt, vilket de har gjort då under 2024. Och sen kommer garanterat vi se design wins och vi kommer att se fortsatt uppvärdering i relation till A2-förväntningarna. Jag tror att kassan kommer räcka. Jag tror att vi har satt en nytt lägsta nivå, vilket gör att risk-reward i det här caset är ganska attraktivt. Och om man ska tro på bolaget, då är ju det här enorm potential. Men då föreslår jag att man klickar in och skaffar sin egen uppfattning om just det. Sen kan man följa mina analyser och se om jag tycker att bolaget är rätt eller värderat eller under- eller övervärderat. För det kommer jag göra kontinuerliga uppdateringar kring. Men nu, jag tycker inte alls det är konstigt att vi närmar oss 400-500 miljoner i närtid. Och jag tycker väl att det är köpert då, kanske under 400 miljoner nu, om jag tyckte att det var 280 miljoner igår eller innan den här riktade nyemissionen. Så det är lite grann vad jag tycker. Om du inte är påläst på det här bolaget, då kan man läsa min one-pager. Jag har alltså en kort förklaring om bolaget. Vad de gör, vad de har för potential. Den här släppte jag i december när jag gick in då på 4,60. Och jag behöver uppdatera den. Men det ger ändå en elevator pitch om bolaget. Ja, och det här konkluderar Aconair för idag. Men gillar du mina analyser? Min bevakning, den kostar ingenting. Och jag tar heller inte betalt av de bolag jag bevakar eller gör uppdragsanalyser. För jag investerar bara i bolag jag själv tror på. Men givetvis, det här är en hobby och den kostar mig tid, engagemang och driftskostnader. Så swisha gärna ett bidrag om det här var relevant för dig. För varje liten krona motiverar och gör skillnad i mitt fortsatta arbete. Tack för idag. Vi ses!